Hejsan! Jag tänkte bara skulle visa att dessa servon fungerar rätt. En servotester. Nu är centerpunkt. Där kör han hela rotationsbanan på servon. Kan jag flytta servorna så du ser att det verkar på den andra. Kör in den manuellt. Centerpunkt. Kör han alla frekvenserna. Jag tar och hålla igen. G-Junks. Även är stark. Så, det ska nog vara grej dessa, tänker jag.